Servicemässan är välbesökt. En av många besökare är Olivera från Sodex. Så berätta varför du är här och vad du hoppas få ut av den. Ja, jag är här för att jag har jobbat som arbetsledare och är nominerad som en av finalisterna. Och sen vill vi se vad det finns att erbjuda på marknaden idag. Sodex är ett jätteföretag. Vilken typ av verksamhet är du involverad i då? I städverksamheten. Är det den största delen av verksamheten för Sodexo-koncernen? Nej, det är det nog inte. Men det är det jag jobbar med. Det är bara städ. Alla pratar om IT, mobilitet. Hur har ni löst det? Vad använder ni för typ av mobil IT-lösning ute på fältet? Städpersonalen tänker jag närmast på då. Mina medarbetare har Avista nu då, som de gör sina kvalitetskontroller i. Vi har inte kommit till Insta 800 ännu, men det är på gång. Men de gör framförallt att de kan markera var de är, vilken tid, så att kunden lätt kan få kontroll att vi har varit där vissa tider. Vad ser du för andra fördelar? Kan man använda det för att effektivisera verksamheten och få bort spilltid också? Det kan man absolut, och framförallt det här nya med Insta tycker jag verkar intressant, för då får man ut rapporterna direkt. Hur tog personalen emot i början då? Såg de det som någon form av övervakningssystem, som en fotboja, eller hur hanterade ni det? Nej, absolut inte. De tyckte bara det var positivt att få ett enkelt system, för förut har det varit papper och penna som har hjälpt, så att det var bara positivt. Då ska du bara få svara på en fråga till. 2013 närmar sig. Har ni någonting som är högprioriterat då gäller städningen? Alltså för mig i min verksamhet så är det att få in Insta 800 i mobilen. Det jag kan bara svara för mig. Det räcker långt det. Tack ska du ha. Hej då.